pallarna eller? Pallarna börjar med, så vi kan trava och sådär. Ska du bajsa eller? Nej, bajspaus tror jag. Inte säker? Nej. Jo, stanna! Så vi inte har så mycket att samla upp sen. Oh. Jag filmar. Nu jävlar, nu fick jag fart. Ja, inte min. Din alltså. Ja. Han bara woho! Galopp. Galopp. Okej, snabbare i kurvorna. Min bara, jag typ travgalopperar väl då. Okej, driv. Och jag kan faktiskt sakta ner lite också. Nej, det är inte bara. Fan vad underbart! Det gillar jag lite grann. Underbart bra. Fan vad bra. Den kan ju fan inte bli bättre. Alltså, vi kommer både vara det snabbaste och det finaste laget. Alltså fan att din häst kommer och väger. Finns det pallar och röda tunnor, inga problem. Titta på mig en gång över himlet här. Titta på mig nu. Snyggt horisont. Ja, du har din här. Jag tittar på dig.